Tjena! Hur är läget? Hur bra är det? Hallå! Idag tänkte jag berätta en rolig historia. Ja, som jag hört av Björne då. Ja, enligt Björne har han fått den från Facebook. Okej, hur som helst. Ja, det var en gubbe. Eller... Ja, gubbe. Han var i 30-årsåldern. 35 kanske. En kille var det. Det var en kille som satt på en brygga och åt en rulltårta. Fan vad sugen är på rulltårta nu när jag pratar om det. Rulltårta är lätt bland de bästa fejkarna. Eller det är det näst bästa fejkat. För det bästa fejkat, det är hallongrotta. Man har inte råd att käka rulltårta varje dag direkt. Det är ju massor av dyra grejer i. Det är sylt. Ja, sylt är inte gratis direkt. Hur som helst, okej. Okay. Så sitter han där och så kommer en annan gubbe. Och en äldre gubbe då och pratar med gubben, eller killen då, i 35-årsåldern. Och säger så här, app, här, man får inte äta på bryggan. Vadå, säger killen i 35-årsåldern. Jag äter inte på bryggan, jag äter på rulltårtan. Hur fan? Vad händer? Vad är det? Han åt ju inte på bryggan. Du hör ju själv vad dumt. Det är så... Ja, fattar. Det är sånt här Björn hittar på Facebook. Och vad fan får Facebook alltid ifrån? Alla roliga historier. Eller det... Är det självupplevt? Fan vad skjult då. Rulltårta. Hallå Lasse. Rulltårta. Ja.